Hur högt över havet ligger då Cedrun? Svara i meter. Ja, den här tunneln ligger på 0,5 km höjd och nödutgången, den leder 0,8 km rakt upp. Så det jag gör då är att jag tar 0,5 och så lägger jag till 0,8, så får jag 1,3 km. Och 1,3 km, då är det så att 1 km är lika med 1000 meter. Så 1,3 km är 1300 meter. Så svar. Sedan ligger 1300 meter över havet.